procent. Fy fan, det är grymt bra. Han har gjort något annat. Bara skorsten. Ja. Håker vi. Vi får göra en sån. Tjena, tjena. Hallå, välkommen till Köping. Min farfars bil. Ja, det kan vara. Avgasystem för gamla bilar, det har ju dött ut liksom. Men nu kommer vi till en kultur där man restaurerar bilar för 100, 150, 200 000. Och helt plötsligt nu så skriker hela Europa efter avgasystem till de här gamla klassikerna. Och då vill de ha rostfritt också. Så nu, ja, precis. Så nu har vi byggt mall på den här fantastiskt fina 73. Jag är uppvuxen i så här. Min farfar köpte en ny, han bytte från en kapitän. Kommer du ihåg då? Opel kapitän. Jajamensan. Med en rak sexa i, kan det ha varit det, va? Soffer i grej, så bytte han till en sån här 73, då var jag 11 år då, så att jag är uppvuxen i en sån här. Han hade den ända till jag fyllde 95. Okej, du ser. Men sliter man inte ut. Nej, det gjorde han många gånger, tror jag. Ja. Ska vi gå och kolla? Ja, nu är du ju här för din GTR. Jag går efter jätteroligt. Det vi har gjort med Jannes Nissan GT-R här, det är egentligen att vi har byggt ett komplett nytt sportavgassystem ifrån primärkattarna och hela vägen bakåt. Så jag tänkte att vi börjar med att visa dels fysiskt hur det ser ut, och sen har vi dessutom kompletterat med en intercooler som är av det värsta i sitt slag. Så det ska vi också titta på. Snyggast i sitt slag. Den är ju jättesnygg. Synd att det sitter en front framför. Ja, får torta ur ordentligt här. Häng med ska du få se. Kolla. Då ska det se ut. Kolla. Va? Det är så vackert. Det är rotgasvätsning och så. Alltså det är schyssta färger på svetsarna. Och så här ska det se ut. Sen gick vi upp i dimension faktiskt. Ja. Så att vi har kört ett 90 mm rör då, 3,5 tum hela vägen. Så att det ska flöda. Vi lugnar ner avgashastigheten och sen flödar det så bra som möjligt. Då. Och sen för att inte bilen ska låta för mycket när du lägger i högsta växeln och ska krusa, ja, inte minst. Ja. Så då har vi faktiskt en ljuddämpare bak också. Och sen vill vi återkoppla med originaländrörerna, för de är stora och snygga och exemplariska, och det ska se ut på det här viset. Så jag tycker vi avslutar på samma vis som original. Nu har vi gjort ett paket för den som vill lyfta tuningen lite grann i sin GTR. Inte super extremt, utan det är lite en paketlösning som jag tror kan... Man är ju inte 23 längre. Man behöver inte ha vässade grejer, men ändå så tycker jag att Nissan förstörde ljudet på en sån här V6 med sitt avgassystem. Ja, och så kan speciellt för bana i centrum behöver man ju inte. Nej, precis. Så det är bra. Ska vi ta ner den och starta den kanske? Tycker jag. Din första känsla liksom? Grövre ljud. Nu känns det som att det sitter en riktig motor i. Ja. Förut var det lite symaskinskänsla i, tycker jag. Ja. Men det är ju så, när man har ett klenare rör som ökar man avgashastigheten. Ja. I det här då ökar vi arian, lugnar ner flödet och sen får vi ett fylligare ljud. Originalljudet i en V6 är ju bra. Just. Men det är ju nerplockat här då för att klara alltihop. Men nu känns det ju som att det är upptaget till en rätt så normal nivå, tycker jag. Fortsätt på nuvarande rum.
osvarvade bromsskivor också. Ja. GTR när den kom 2009, som du kommer ihåg, var ju en riktig Nürburgringdräpare för produktionsbilar. Och på Nürburgring går det ju aldrig riktigt långsamt så, utan det går ju liksom i svepande böjer. Och med fyrhjulsdriften och den väghållningen, och de här, då hade de ju 470 hästkrafter på 2009. Ja. Så var ju det här en riktig sån Nürburgringbil då. Jag använde min bil på Skoga mycket och på Mantorp och så. Då skulle du bromsa ner den från 270 km i timmen ner till kanske 80-90 km i timmen. Jag kommer ju att göra om den här bilen nu till en, min andra bil. Mm. Så jag har ju haft en stående på vintrarna förut, men nu har jag köpt dubbdäck och grejer. Så. Ja, men i avgassystemet nu när det är rostfritt. Vet du, ja, då tar det rostnät. Precis. Nej, men du använder ju, du är ju i eventbranschen nu. Jajamän. Kan man säga. Ja. Berätta, vad gör du? Vad jag gör är att jag har ju kört tävlingsbil i 30 år som du vet. Det här är en Volvo S40. Schumacher skulle jag sagt, det är en skitbil. Vi som är vana standardbilar tycker att det här är det fränaste som har byggts. Det här ser ju inte så snyggt ut. Han är inte glad. Här står han igen, mitt på banan. Hey, don't eat it. You make a mistake. I make a mistake. You make a mistake. Yeah. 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 För det är oerhört viktigt att ta sig ur en tävlingsbil om det händer någonting. Så i det här fallet, den mycket kända incidenten mellan mig och Kosciago, så såg det ut så här. Jag tar det i slow motion. Men vad fan? Sacramento idioto! Här träffar Kosciago mig. Och jag träffar han sen i depån. Och då hade jag turen att få jobba med först då Renault och sen Volvo. Och sen Ericsson och Telia som är otroligt duktiga på event och stora, stora resurser framförallt. När de gjorde ett event så... Det är någonting jag inte kan med... Du kan köra den bilen men inte stänga av nappen. Nej men det kanske... Då säger vi radera destination. Ja, säger vi då. Jo, jag körde ju tävlingsbil i 30 år och jag körde ju för de stora märkena och stora företagen. Så jag fick ju vara med när de hade stora resurser. Vi gjorde ju grejer i Asien, vi gjorde ju grejer i Mexiko, vi gjorde ju grejer i Europa och sådär. Och de brydde sig inte så mycket om det kostade 5 miljoner eller 6 miljoner, var ingen stor grej sådär. Så att jag fick en otrolig utbildning i hur man gör ett kundevent. Och även journalistevent. Och sen när jag slutade tävla så ville jag ju syssla med någonting som var, ja, så inte dagarna blir för långa. Och då började jag med lite föreläsningar och sen så började jag med att köra mycket event. Och... Ta med jackan för att jag inte vill bloda ner det. Event, lagom mycket event. Ja. Och då använder jag den här bilen till jag får provköra ibland, men mest medåkning. Då. Man skjutsar runt dem så att de får sitta bredvid och känna på hur man kan köra en sån här bil. Ja, men då lär man ju sig under tiden man får en master som visar hur det mer funkar när det går fort. Ja, gud. Alltså, till och med de som, även om jag har blivit gammal och trött nu för tiden, så kör jag väl bättre än de flesta. Den här uppgraderingen som vi gör nu med avgassystemet kommer ju att göra jättestor skillnad på upplevelsen på en sån här dag. För de som står och väntar på, så att det är 25-30 personer som vi har på en sån här dag, så står ju de och väntar på att de ska få åka med. Och då står ju de och lyssnar när jag kommer och blåser förbi. Så är ju ljudet en viktig del av den upplevelsen. Ja, precis. Nu åker vi! Det gillar vi. Ja.
blev som jag hade trott. Nej, det är jäkla imponerande effekt i bilen. Ja, det är det. Ändå har jag inte kopplat på. Det blir ju värre när man kopplar i och kopplar på och trycker till här. Ja. Det är som paketering. Den är ingen skrammel liksom. Den inbjuder till. Det är power och det är 1-1 liksom. Kvalitet. Ja, det. Jag är ingen Nissan. Fan. Jag är ju en Porsche-fan precis som du är. Jag är uppvuxen med Porsche och jag tävlar för Porsche och jag älskar Porsche. Men ingenting slår Nissan. Kvalitet, prestanda, allt. My fingers. Kolla. This is a boxdelsmannen. Fan, nu skulle vi ha dem där i kalsongerna. Ja. Nej. Fan, nu blir Lill-Kalle lite. Fan. Och den röda hästkraften. Det är 52 hästar till. På hjul? På hjulen. På hjul? Ja, utan att gjort något annat. Det var natur att vi inte chippade biljäveln i alla fall. Då. 644. Men 52 hästkrafter tog alltså bara slutrör i avgassystemet. Ja, och så står det inte hodet. Vi vet inte riktigt. Men ja. Här är music. Ja, det är inte coolen också. Skönt. I dynon så genom har inte coola minimal påverkan. Men en varm dag när man ligger och matar banan, det är då det blir varmt och bygger upp värmen. Då kommer det hjälpa en stor intercooler. Har vi fått 130 newton till? Ja, jag tänkte att säga. Ja, 130 det stämde inte på 50. Till. 130 newton till är 4000. Men det är 50 newton till redan från 2000 var. Du kan sätta klockan 5 minuter senare. Ja, men det är bra. Utan att gjort någonting mot datorn. Ja. Det innebär egentligen att det är lönsamt att byta avgassystem. Ja, du behöver inte röra motorn då. Nej. Bara bli tagad. Men omräkningsfaktor den, hur mycket? 52 hästkrafter mer på hjulen. Ja. Och förut var det 456. Ja, 458 på hjulen. 458. Nu är det 510. Vad blir det i motorn då? 80. Ja, 625. Ja. Det är bra. Det är bra. Mm. Bara att köra bil. Välkommen! Välkommen till Frita och Köping! Räckte att köra bilen till Köping? Ja, det är skitbra. Det är kanon. Och det vi har gjort egentligen att vi har ju ersatt sekundärkattarna med rör. Och sen har vi byggt ett 3,5 tums avgassystem. Med en fungerande ljuddämpare bak så att vi klarar track limits med 95 decibel också. Så att vi har ju kombon, vi har komfort, vi åker i bil, vi kan prata i telefon, vi har ju liksom en bra, ett bra ljud in i kupén. Min trimmade ger ju 520 här, det här är ju 510. Oj. Det är ju fan bra. Jag har ju 3,75 tums Akrapovic. Okej. Okay. Ja. Fattar du? Man behöver inte lägga 120 då, 1000 på skorsten. Nej. Det räcker att köpa ett köpingsrör. Fan, det är bra. Min låter fruktansvärt. Gör den där? Ja, du ska inte gå och åka igen. Oj. Nej, den låter helt sjukt. Ja. Ungarna är rädda. Herregud. Det är ju, nu är det fakta. Det är bra att byta avgassystem och anpassa det för det enorma flöde som ska ut.
En annan positiv effekt som jag vet, och det kanske du vet ännu bättre, men bättre evakuering så blir vi av med värme. Motorn kan hålla kvar full effekt under längre tid. Och sen till det då, så har du ju er egen utvecklade LED intercooler. Precis, så under dina track days då, så nu kommer du kunna åka hela dagarna och ha bibehållen effekt. För det känner jag, när jag har kört en stund så tappar jag en 20% effekt. Känner jag när motorn vrider ner för att tempen går upp i motorn. Ja. Det kommer att försvinna. I och med att man får ett bättre utblås på av, som inte kväver motorn, då drar man mindre bränsle också. Ja, exakt. Ja. Det är effekten av det. Det ökar verkningsgraden på motorn så går det lättare att spara bränsle. Jag gjorde det för Greta. Ja, nej. Det är en film, så att du behöver inte sitta still. Jag älskar det här!